Ja, det blir ingen utvisning. Tornos får sin smäll upp i ansiktet. Protester ifrån Luleå håll. Strandberg. Ja, kunde faktiskt fatta en interferensutvisning där. Berglund. Men det ska mycket till nu, Chris, att han ska ta en utvisning, det tror jag. I det här skedet av matchen, med tanke på hur mycket de har tillåtit hittills. Ja, men det har varit hårt spel. Och jag tycker framförallt det som imponerar att det är så lite gnäll från spelarna. De bara spelar på. Lägger ingen fokus nästan alls kring domarna. Nej, det är viktigt. Kava får med sig pucken. Det är en offside-avblåsning. Kommer du ihåg att i stort sett i varje VM som du och jag har kommenterat, det är många ihop nu, Maria, så är det så här att vi har pratat om att svenska spelare, de har för dåligt skytte, de har för dålig teknik. Vilken skillnad det är jämfört med bara för några år sedan. Vi ser ju Boväng här som ett exempel, Lina Ljungblom är en annan som har tagit kliv den här säsongen. Mm. Det är någonting på gång nu. Hoppas att vi kommer att få se det också med damkronorna närmaste åren. Om de nu får tävla någon gång då. Ja, men precis. Jag tycker att Sverige har en bra början på ett riktigt bra lag. Och då gäller det för att de unga, de är på väg upp. Juniorerna är på väg upp att fylla det här landslaget med mycket talang och driv. Men de behöver ha kvar några som vi har pratat om. Typ Nordin, Gran i mål. Som skapar en slags stabilitet och en, får med sig vad de kunderna står för. De är jätteviktiga så det inte bara blir de här unga. De ska inte ha pressen utan det ska de här äldre ha. Jag tänkte hur suger en sån som Hanna Olsson är nu då att komma tillbaka. Precis. Ja, det är snyggt. Ja. Det är läckert. Det är vackert. Och det är mål. Det är 2-2. Luleå kommer tillbaka. Och det är återigen finländskorna som gör det. Ja, men vad är det för mål vi ser i den här matchen? Ja, det är ett magiskt mål av Vainika. Titta här, hon går, ja, fintar utsida, går insida. Det är Maja Nylén Persson som, wow, som får se sig besegrad här. Titta den här, så snyggt. Går på insida. Och så rätt upp i taket, första krysset. Ja, det blir inte snyggare än så. Nej, det blir det sannoliken inte. Och så är det ju inte så att hon sätter sig för tidigt, utan det är den där lilla luckan hon finner ovanför. Precis. Axeln där. Det är bra gjort av Vainika. 2-2. Och Luleå kommer tillbaka från ett tvåmålsunderläge. Och vi har förlängningsläge just nu efter 12,5 minut i den tredje perioden. Det är nu du ska säga nästa mål blir viktigt. Ja, nästa mål blir jätteviktigt, Chris. Ja, det kanske blir ett enda mål till. Ja, fler mål kommer vi att få se. Matchen måste avgöras. Erik Koski då. Ja då. Och hon har den där Swampen. Jag tror Brynäs mår ju lite dåligt av att de i princip egentligen bara har en målskytt som kan gå in och avgöra som det är just nu. Stalder har försökt, Marasa har försökt, men det är Boväng som sätter dem medan Luleå är betydligt bredare framåt. Deras spets är betydligt bredare, så att det är en stor fördel i det här läget. Olofsson, och det är markering framför Swampe. Kommer skottet? Ja, det gör det. Returen ut till Jensen. Stilla står det här i Brynäs. Toulouse. Strandberg. Olofsson. Tuvik. Ja, det är en stor och tung dominans nu som Luleå har. Ute efter ett 3-2-mål. Ett mål som skulle kunna innebära SM-guld. Det är helt rätt utav dem att bara fortsätta att mala på här. Brynäs måste försöka vara lite mer offensivt. Är stillastående. Verkligen. Nu var de dessutom inne på ett långt, långt byte. Och Luleå handbyta. Kommer in med fem fräscha mot fem relativt trötta Brynäs-spelare. Så de måste lyfta spelet också.